Nu ska vi diskutera om sex mer. När två människor älskar varandra så har de sex. Bara om det är tjej och kille. Ja, och man måste vara stor. Lagom räcker inte. Vi måste prata länge så att, oh, just det. Vi måste prata länge mer så att det här blir långt. Så att vi vill höra liksom hur vi låter sen. Okej.